Hej där! Välkommen till, ska vi säga, Dan Andersson-hörnan. Idag är det tisdag den 11 februari och ikväll ska jag in på Nordens ljus och spela solo på min gamla luta, på min gamla brock som är byggd 1911. Det är mycket spännande för jag är inte van att spela solo, det är med att köra ackord och sjunga det. Sitter lite i ryggmärgen, men det blir intressant på en lut- och gitarrfestival ikväll. Och främst för att lyssna på andra som då kan spela gitarr och luta. Och imorgon då laddar vi. Björn är på bättringsvägen och vi kommer att ge hjärnet på Nordens ljus. Och bland annat då sjunga en par stycken Dan Andersson. Jag väntar vid min stockel medan timmarna skrida, medan stjärnorna vandra och nätterna gå. Jag väntar på en kvinna från färdvägar vida, den käraste med ögon. Vandrande snöhullblomma, jag drömde om självande jäckande skratt. Jag trodde jag såg den mest älskade komma genom skogen över hedarna en snötung natt. Att det ville jag den drömda på händerna bära genom snoren dit bort där i min koja står. Och höja ett jublande rop mot en kära, välkommen du som väntats i ensam. Skogarna sjunga och skyarna gå. Jag väntar på en vandrerska från färdvägar vila, den käraste med ögon blå. Den käraste med ögon. Ja, det är Dan Andersson, tonsatt av Gunnar Turesson. Tack så mycket för idag. Hej då.